Hej och god morgon till den här träffen, konferensen, seminariet, jag vet inte riktigt vad vi kallar det för någonting, kickoffen för årets vecka. Under det senaste halvåret så har jag rest väldigt mycket, nationellt och internationellt. Jag var i USA, jag var i Australien, jag var i en mängd europeiska länder, jag har varit med de nordiska länderna. Och vet ni, internationellt, så det enda de nästan vill prata om är broschyren. Vi försöker sälja in MSB och vad vi gör och cybersäkerhet och vad det nu är. Ja, de är artiga och nickar. Men broschyren, berätta mer. Hur har den mottagits? Vad har den gett för någonting? Och vet ni vad de framförallt, påpekar? Det är hur modiga vi har varit. Och jag liksom känner inte igen riktigt det modiga. Ja, det är ett viktigt samtal vi för. Men de tycker runt om i världen att vi vågar ta ordet till och med krig i vår mun. Att vi vågar främja ett samtal som handlar om hela hotskalan. Inte bara begränsar oss till det som är kanske klimatförändringar eller digitaliseringskonsekvenser eller globaliseringskonsekvenser, utan vi vågar ta hela hotskalan upp. Det där imponerar på människor runt omkring. Och flera säger att vi skulle aldrig klara av det här i vårt land. Och man är framförallt rädd för den här reaktionen som någon kvinna sa här i filmen. Vi blev rädda när broschyren kom. Kristina kommer säkert att berätta om hur många som blev rädda, tyckte det var otäckt. Det var inte så stor del, utan den överväldiga majoriteten tyckte det här var positivt. Men det säger någonting, tycker jag, om oss i det här rummet och i det svenska samhället ändå. Att vi faktiskt har öppenheten att föra ett samtal offentligt om svåra frågor. Att det finns en jordmån för det. Och det tycker jag är väldigt positivt. De som pratar om samhällens motståndskraft, resiliens, viljan till försvar, försvarsviljan. Alla hävdar ju med en fas att just befolkningens vilja, både att ta ansvar för sin egen situation och ta ansvar för landet, är den finaste egenskapen som finns. Och vi har ju en känsla ibland om att ja, men vi är väl inte så starka. Vi har avrustat och vi är sårbara och pandemier kommer och vi har inga resurser. Det är svårt. Omvärlden tittar på oss och tycker att vi har en fantastisk tillgång som de skulle vilja ha. Och vi ser den kanske inte riktigt. Vi är kanske lite hemmablinda. Och det finns väl ett anledning att reflektera över just vår befolkning, vår förmåga att faktiskt prata om det som är svårt. En vilja att ta ett eget ansvar. En insikt om att det finns ett eget ansvar att ta vid svåra samhällspåfrestningar. Och någonstans så måste ju vi tillsammans ha gjort någon form av bra jobb och landat det där samtalet under gynnsamma omständigheter. Bakgrunden till, jag tycker det är viktigt att gå tillbaka några år nu. Det finns ju två skäl till att vi är på den här arenan och tycker den är väldigt viktig, krisberedskapsveckan här. Det är, jag skulle säga, det är två ingångsvärden. Det ena är att vi vet att vårt samhälle är mer sårbart än någonsin. Globalisering, urbanisering, digitalisering, klimatförändringar. Och så har du Krim, Ukraina, säkerhetspolitiska läget. Det där vet vi, det är en ingång. Vi måste bygga oss robustare för att hantera de utmaningar vi har. Sen har vi den återupptagna totalförsvarsplaneringen som är ju då kopplad till situationen framförallt i öst. Det blir jobbigare och besvärligare. Regeringen sa att vi måste återuppta totalförsvarsplaneringen. Vi ska förbereda oss på olika sätt och vis. Tre områden som vi ska ägna lite särskild uppmärksamhet åt. Krigsplacering, säkra kommunikationer och alternativa ledningsplatser. Och förmågan att ge stöd till Försvarsmakten vid höjd beredskap. Det är viktiga delar. Och vi ska ha en totalförsvarsövning 2020 som involverar alla delar av det svenska samhället. Inte bara centrala myndigheter, Försvarsmakten, MSB, polisen, tullen och så vidare. Utan alla bevakningsansvariga myndigheter, alla länsstyrelser, alla kommuner kommer att omfattas på ett eller annat sätt. I distribuerad övning eller central övning. Frivilliga organisationer, privat näringsliv.
Och en viktig del av hela det här paketet, det är ju ytterst hur vi får vår svenska befolkning att ta ett eget ansvar också. Och att få ihop den här kedjan, det är ju så oerhört centralt för oss. Och där kommer kommande krisberedskapsvecka att spela en stor och betydelsefull roll. Vad som är viktigt nu för oss alla, tror jag, och det är en utmaning Kristina och jag och andra på MSB, vi resonerar rätt mycket och jag är säker på att ni kommer att prata om det idag. Hur vårdar vi arvet efter broschyren? Att vi fick ett offentligt samtal som blev värdigt, viktigt, respektfullt, präglat av seriositet. Hur får vi det arvet att leva vidare i de kommande åren? Vi kan ju inte skicka ut den en gång till och säga läs den en gång till. Utan vi måste hitta något sätt här. Och jag vet att ni kommer att prata om målgrupper här. Och en målgrupp är ungdomar naturligtvis som vi måste rikta till oss för. Och då måste vi målgruppsanpassa vårt samtal med dem. Och samtidigt, hur målgruppsanpassar man ett samtal till unga människor som naturligtvis kräver någon typ av uppmärksamhet å ena sidan och vårdar arvet av den broschyren och den fina diskussion vi har fått. Det är en av de utmaningar som ni behöver diskutera här. Jag hoppas ni ska få en jättefin dag. Och kom ihåg, vi tillsammans, vi skapade en världsnyhet i fjol. Jag hade inte en aning om att det skulle bli så stort. Inte en aning, men det blev det. Vi får hjälpas åt att vårda det här. Tack så mycket. Så, en applåd. Innan du går så skulle jag bara vilja fråga dig en sak. Jag vet att publiken här inne är motiverad att hjälpa unga, bygga ny kunskap, bli medvetna, ja, bygga krisberedskap hos unga. Och en fråga som vi ofta får i kampanjsammanhanget. Kan MSB påverka så att det här kommer in i skolan? Och det tänkte jag, det är väl du bäst att svara på. Men återigen, var och en av oss, vi sätter ju våra egna gränser. Vi har formella mandat som sätter gränser. Men det är väl ingenting som hindrar att man för ett samtal med de berörda. Tycker ni, vi, att vi ska försöka trycka in de här frågorna hårdare? Ja, men då får vi väl samla oss, formulera ett budskap och så uppvakta de berörda och säga, det här tycker vi. Om vi har rätt att göra eller inte, det är väl helt ointressant. Vi säger väl vad vi tycker. Säg vad vi tycker. Det tycker jag blir en bra avslutning. Ja. Nu tränar vi applåden igen.